Han säger att det är olagligt att dela ut den. Att det bryter mot någon lag. Är det med politisk budskap så får man göra det. Men det är inget politiskt budskap. Det är ren samhällsinformation. Om det är någonting olagligt i texten så vill jag gärna veta det. Men då är det ju klart att jag skulle inte trycka upp någonting som är olagligt att dela ut. Han bryr sig inte. Utanför. Okej, tack så mycket.